Två stycken debutanter förra året, eller hur? Karin, om din bok här så står det att i dina noveller får vi möta de människor som vi blir, som blir vittnen när verklighetens hinna brister. Vittnen när verklighetens hinna brister. Vad betyder det? Alltså jag, när jag var 15-16 så kom jag ihåg att jag läste ett citat av H.P. Lovecraft som sa att vi, verkligheten är en tunn hinna över avgrunden som vi står och balanserar på. Och det där har någonstans stannat kvar. Så att jag betraktar väl verkligheten som ett tunt litet membran som när som helst kan gå sönder. Vad händer då? Vad får vi syn på då? Ja, då blir det jobbigt. Lovecraft, inspirationskälla? Ja, alltså inte bara. Delvis ja. Men det är så mycket som jag har jobbat med. Alltså allt från folklor till skräck, till science fiction, till surrealism. Ja, jag läste in i det där som jag tyckte då, Ray Bradbury. Är det helt fel? Nej, det är nog inte helt fel. Alltså jag läste Den illustrerade mannen och vad heter den på svenska? Something Wicked This Way Comes. Så att, ja, han har säkert influerat mig också. Men också närliggande svenska författare som Inger Edelfelt till exempel. Ja, för att jag tycker att för mig läsning av Bradbury, många av hans noveller är sådär starkt drabbande. Att man nästan blir känslomässigt berörd. Om man ser världen plötsligt lite annorlunda. Jag kunde uppleva lite samma sak med dina noveller där. En annan fråga. Alltså vem är då Arvid Pekon? Det får ju han också fråga sig under loppet av själva novellen. Men Arvid Pekon är ju en växeltelefonist. Nej, jag kan inte spoila hela. Nej, vi hoppar det. Det är det alla om. Ja. Lange över till vilken till ni är där. Nene, om din bok så skriver förlaget här då förvisso, men det håller du med om. Att Udda verklighet är en spännande, otäck, sexig och nydanande svensk urban fantasy som utspelar sig i Malmös andra värld. Och det med Malmö, det tror jag du har svarat på till leva vid det här laget. Du menar varför Malmö? Ja, eller vill du ha den frågan igen? Jag blir alltid lika överraskad över att folk inte fattar det. Mm. Malmö är ju helt fantastiskt. Malmö är trollskt och magiskt och lysande och underbart och grönt och fint och mystiskt och konstigt och väldigt särt. All right. Okej. Okay. Alltså litterär, alltså du är naturligtvis en helt egen skapelse i roman, men om du ska ha någon litterär förebild, något du inspirerats av, vad skulle det vara? Ja, det roliga är ju att Inger Edelfelt ligger väldigt högt upp också. Hon är ascool. Francesca Lia Block är en annan stor förebild. Du får nog förklara för mig det. Vem är det? Hon är en av de första urban fantasy-författarna som skrev urban fantasy i Los Angeles. Och den är väldigt märklig. Och långt före de som folk idag tänker på som de stora namnen. Urban fantasy. Vill du kalla din roman urban fantasy? Är du bekväm med den? Ja, alltså jag önskar ju att det fanns en snyggare svensk term för det. Men jag tycker inte det finns någon anledning att hymla med vad det är jag skriver. Eller låtsas att det är magisk realism. Jag har gått in stenhårt för att ge Malmö den. Det är sagoskimmer som det har haft för mig. Mm. Om jag säger Neil Gaiman då? Ja, då är du inte först att säga det. Det Neverwhere översattes ju till svenska och är en av de få urban fantasyböcker som har översatts till svenska tidigare. Så det är vad folk gärna jämför med. Att han sen råkar vara husgud, det är ju en bisak. Men just Neverwhere har inte varit en förebild rent litterärt. Vilket ju verkar lite märkligt, men så är det. Nej, det är logik i det.
Nu har din bok funnits ute ett tag och den har gått väldigt, väldigt bra. Det har blivit väldigt omtalat. Du har fått mycket press, mycket beröm, mycket positiva recensioner. Och vi som har läst den, vi har ju naturligtvis den här frågan, när kommer fortsättningen? Ja, den är inlämnad i första utkast nu. Så den är planerad till januari, februari. 2011 är året då alla böcker man väntat på blivit uppskjutna. Så jag känner, jag är inte ensam. Jag är ett gott sällskap. Okej, okay, då ska jag låta er signera och sen så ses vi, om inte först så ses vi då igen. Tack.